Hej. Men jag ska också nu tänkte jag snabbt video till er. Så på kvällskisten, kristen. Få ett timme paket av en kille från Tvärd Hyra som jag öppnar för Isabrera. Ja, inslaget i, vad heter det, sådana miljöpåse, vad heter det, matavfallspåse, det funkar ju. Jag vet inte, någon som sagt att de är jättebra till DVD-filmer. Det blev det, jag har haft en annan sak. Lite mer paket jag väntar på. Man vet i alla fall. Lite lite papper, lite en blomkapper. Nej, så. Knockoff. Alltså. He-Man-kopia. Det ska se ut som en He-Man. Jag ser ju en wrestling-skärm. Ser man ju. Ja. Rätt så bredben. Det ska se ut som wrestling-skärm. Jag tror att han är lite konstig i magen. Här, men det gör inget. Så han är lite lös i magen där. Jag tror egentligen ska ha ett bälte också, som wrestlingbälte. Ja, fräck. Jag har några stycken sådana här. Knockoffs. Om ni vill se dem kan jag hämta dem. Jag kommer om 5 sekunder. Hämta dem. Här är så fler som rysslar med. Här är en. Här är en, låt se. Och här är ni egna. Och där är ni en. Det är som wrestlingstjärnor. Jag kommer tänka på Sandgården som gjorde dem, vad de hette. Jag vet inte vad de skulle ha bakom Galaxy Heroes eller Galaxy World. Ja, men, som sagt, jag är jättenöjd med han. Kul va? Som jag sa, lite sladdrig kanske i magen här, lite lösna, men det kanske går att fixa. Ja, här är i alla fall. Glöm inte kommentera, gilla och följ mig på alla mina sociala medier. Jag är jätteglad. Hör ni han? Har det gått en fortsatt trevlig fredagskväll på er? Ja. Som sagt var, Sandgull eller vad heter så gjorde de här. Det var ju de som låg bakom Galaxy War Girls. Jag tror det. Är ni bättre mig på sådana knockoffs, så hör av er. Skriv och kommentera. Ha det gott, hej då! Har ni han en närbild? Hur ser han ut, John? Det ser ut som en He-Man-figur, men det är det ju inte. Ja. Ha det gott. Hej då.